från start förra säsongen, men alltså bänkad här för Lasse Nilsson. Där har vi kvitteringen. 2-2. Simon Lundevall. En briljant individuell prestation av 28-årige Simon Lundevall. Kreativ, offensiva kvaliteter, och de visar han prov på här. 2-2. Precis vad Elfsborg behövde. Nu finns det ändå gott om tid kvar för ett eventuellt ledningsmål. Vi ser det här igen, kvitteringen. Nilsson ut till Lundevall som vänder in och trycker in kvitteringen.